Vi ska fortsätta och titta lite på hur man använder VoiceOver exempelvis på en webbsida. Jag kan ju använda mig av att bara föra fingret. Och på så sätt skanna av sidan och få uppläst. Vill jag ha lite mer struktur, hur sidan ser ut och vad det finns att välja på, så använder jag mig av objektväljaren. Och här kan jag ju då föra fingret. OMTM, appen Legimus. Appen Legimus MTM, segerna för Talbox och Taltidningsläsning. Bokmärken, dela, dela, e-post, egen nedladdning. Då får jag ju fram de länkarna som finns på sidan och var de ligger på sidan. Stänger objektväljaren. Ett annat sätt att navigera på sidan är att använda sig av ett annat verktyg som heter rotor. Och det får jag fram genom att hålla isär två fingrar lite grann och sen vrida antingen medurs eller moturs. Och om jag då ställer den på rubriker så fick jag reda på att det finns 6 rubriker på sidan. De här kan jag hoppa mellan genom att snabbt dra fingret uppifrån och ner. Och här fick jag ju fram den första rubriken som är Legimus. Och nästa, webbplatsen. Och så kan man hålla på så här då. Drar jag med två fingrar däremot uppifrån och ner. Webbplatsen Legimus. Se i Legimus. Se kan du söka och låna våra tillgängliga böcker och tidningar för olika åldrar och olika behov. Du hittar också information om våra olika medier, vår verksamhet. Jag trycker med två fingrar för att stoppa talet. Och alltså med två fingrar uppifrån och ner blir löpande läsning. Och om jag trycker två fingrar på skärmen så stoppar jag talet. Och på så vis kan man navigera på en webbsida. Jag kan ju hoppa på den här webbsidan också genom att dra tre fingrar uppifrån och ner. Och hoppa mellan sidorna här. Allt detta är ju beroende på att man har gjort webbsidan enligt standardregler och så vidare. Har man hållit sig till standarderna och dessutom gjort sidan tillgänglig för läsplattor och telefoner, alltså läsvänlig, så finns det i de flesta webbläsarna på telefoner och plattor ett verktyg som heter i detta fallet i Safari läsare. Ni ser längst ut till vänster i adressfältet är det en knapp markerad. Om jag klickar på den då så blir den mörkare knappen och då ser sidan ut så här. Alltså egentligen bara själva webbinnehållet, inte länkar eller någon annan information utan själva webbinnehållet i artikeln. Och då blir det ju mycket enkelt att läsa också. Det här är ju ett väldigt bra sätt och underlättar för många oavsett om man använder skärmläsare eller någon annan hjälpmedel. Men även för vanliga personer som bara vill ha mer lättläst. Om man nu skulle vilja prova på att
använda VoiceOver utan att tjuvkika på skärmen, så kan man ta tre fingrar och knacka tre gånger. Och man släcker skärmen med en huvuddel, närbild av hans forskning och samverkan. Har ändå VoiceOver på. Man startar upp skärmen igen med knacka tre gånger med tre fingrar. Och man kan knacka med tre fingrar två gånger och stänga av talet. Och sätta på det likadant. Kan vara en nyttig erfarenhet hur det är att jobba med VoiceOver om man inte ser på skärmen. Tänkte jag vi skulle titta på ett annat nyttigt verktyg i just för VoiceOver. Och det hittar vi under inställningar. Så jag gör den här gesten för att få upp appväxlaren. Går in i VoiceOver. Så har man ett träningsverktyg där man kan träna. Och här kan jag göra gester och få reda på vad de har för funktion i VoiceOver. Och träna gärna på de här gesterna som står på våran kurssida. Och här kan man få in lite bättre hur snabbt man ska dra eller hur långsamt man ska dra.